Då ska jag utveckla och förenkla. Jag tittar på parenteserna först, de här kvadraterna och låter de här 2x och minus 2y stå kvar. Så jag får här då 2x parentes, så blir det x kvadrat plus 2xy plus y kvadrat där. Minus 2y. Och så blir det andra kvadreringsregeln här, så blir det x i kvadrat minus 2xy minus y i kvadrat blir plus y i kvadrat. Så då kör vi, multiplicerar in 2x och 2y i parenteserna så får jag 2x upphöjt till 3 plus 2 gånger 2 det blir 4x kvadrat y. Och så sen får jag plus 2xy kvadrat. Sen är det minus parentes. 2 x kvadrat y blir det där. Och så blir det minus 4xy kvadrat. Och så blir det plus 2 y upphöjt till tre. Sådär. Och så sen tar jag bort parentesen och byter alla tecken. 2x upphöjt till 3 plus 4x kvadrat y plus 2xy kvadrat. Sen är det minus 2x kvadrat y minus minus blir plus 4xy kvadrat. Och så är det plus blir minus här. Nu ska vi inte göra något misstag här på slutet. Så 2y upphöjt till 3 blir det. Så här får jag då 2x upphöjt till 3. Så där, vi kan stryka den. Sen har jag 4 x y Och så har jag minus 2 x y här. Så det blir tillsammans plus 2 x y där. Och så har jag två xy kvadrat här och fyra xy kvadrat där. Så de tillsammans blir plus sex xy kvadrat. Och så sen den där minus 2 y upphöjt till 3. Så där har jag svaret. där. Hoppas jag fick rätt med alla tecken här.